Vi fortsätter vår lilla serie om de märkliga livsöden som hänger på väggarna här på Skoklosters slott. Och nästa par vi ska titta på, de heter Konstans och John. Ett av alla porträtten i gula förmaket här på Skoklosters slott är Konstans Koskulls. Hennes bild ser modern ut, men i själva verket så målades tavlan redan 1807 av Carl Fredrik von Breda. Och den som tycker att det finns något lätt vemodigt i leendet på Konstans läppar och att blicken kanske inte direkt sprudlar av glädje har förmodligen rätt. Hon var född 1788 och är alltså 19 år gammal på bilden. Och om hon någonsin besökte Skokloster, det vet vi inte. Troligen har hennes porträtt kommit hit i samband med någon av de bägge Koskullar, Ulrika och Aurora, som den halshuggne Erik Braes ofödde son Magnus var gift med. Konstans Koskull ansågs mycket vacker för sin tid. Och få blev förvånade när den stenrike grosshandlaren John Hall friade till henne. Och lika få blev förvånade av att hon avspisade honom. Inte nog med att hon redan var förlovad med en annan man, så var John Hall mer än dubbelt så gammal. Och han var dessutom knappast vad man skulle kalla tilldragande, ja, knappt ens presentabel. Lång och mager, med otvättat långt hår och skägg, vårdslöst klädd och till och med illa luktande. I hans personliga läkares journal återkommer orden smuts och skabb gång på gång. Trots att hon redan gett honom korgen gifter de sig till slut 1805, strax innan Konstans fyller 17. Och det finns elaka tungor som vill antyda att hennes far, den på ruinens brant vacklande friherren Gustav Koskull, haft ett ord med i spelet när hans dotter så oförhappandes giftes bort med en av landets rikaste och orenaste män. Att äktenskapet inte blev lyckligt säger sig självt. En ung, nöjeslysten skönhet och en bohemisk, minst sagt, och av sina affärer och sin hygien totalt ointresserad man. De hade kort sagt absolut ingenting gemensamt. Och när John Hall redan 1807, samma år som porträttet i gula förmaket målades, gick i konkurs, ja, då försvinner den enda anledningen till att Konstans har stått ut med honom och hon tar ut skilsmässa, någonting som var mycket ovanligt vid den här tiden. Hon för därefter en kringflackande tillvaro, kantad av skandaler, kärleksaffärer, ja till och med en duell. 1823 gifter hon sig med en dansk adelsman, men redan efter lite drygt ett år skiljer de sig och Konstans Koskull dör i ensamhet i Köpenhamn 1840. Ännu värre gick det för John Hall. Han förlorade allt han ägde, inklusive sin hustru, och han tillbringade sin sista tid som uteliggare i Stockholm, där han blev känd som Rike Hallen, lite hånfullt. Och strax innan nyår 1830 hittas han långt ute på en av stadens malmar, ihjälfrusen ovanpå en bakugn dit han krupit för att få lite värme. Så trots att Konstans Koskull när porträttet i gula förmaket målades varit en av landets rikaste och vackraste kvinnor, så är det svårt att tro att hon var lycklig.